Men hur mycket mids har jag? Ja, du har en del. Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny vecka. Nu ska jag åka och hämta min nya telefon. Och för att ni ska veta vad som hände med den gamla så kommer en recap från någonting som hände förra veckan som inte var med i videon. Här. Ja hörni, ibland är det inte bra att vara klant alltså. Jag tappade mobilen. Som ni ser här. Jag kan typ inte använda nedre delen av telefonen. Så det lär bli en tur till Elgiganten. Så att jag ska åka och hämta ut min nya telefon. Den här mår inte skitbra längre. Den funkar inte längre. Jag kan inte låsa upp telefonen. Snabbt in, snabbt ut. Det där gick ju sjukt jäkla smidigt. Telefonen, fodralet jag förbeställde och betalade för samtidigt. In, seriöst nu. Uppge koden, han gick och hämtade. Jag fick dem, jag gick ut. Alltså under 1 minut skulle jag nog säga. Imponerad över Elgiganten. Oj, shit, aha, det var den som satt där. Jag bara, oj vad tungt det här locket var. Ja. USB-C-sladd. Tada! Det ser lite ut som en iPhone nu faktiskt, förutom den här delen. Men formen och känslan och sådär. Ganska bra vikt i den ändå. Vad säger du? Vill du komma? Ja. Vill du komma? Vill du säga hej? Hej hej. Älskling. Vad har vi för lösenord på wifi? Jag provar de andra 2 varianterna. Alltså så här, det här har jag inte kunnat göra på hur många timmar som helst på telefonen. Och nu går den helt bananas. Men alltså jag kan ju göra allting här nu. Varför köpte du en ny telefon och den gamla funkar? Titta på den då. Den är liksom, det här gjorde du i morse. Gjorde jag? Ja det gjorde du faktiskt, för den var inte där i natt. Och sen den, och sen så är det liksom svart här nere hela. Men nog om den. Nu har jag fixat nya telefonen. Det är en Pixel 9. Och det jag hade förut var en Pixel 7 Pro. Så att det är så sjukt mycket iPhone-feeling över den här telefonen. Och nu har vi fått igång BankID, banken, alla sånt. Det jobbigaste, det var ta mig fan mina sociala medier. För det gick ju inte att logga in på typ Instagram utan någon 2-fas-verifiering. Och så skulle man ha någon kod. Och så ska den ju skicka allting till den här telefonen. Som inte har funkat. Alltså nu funkar den. Jag blir så förbannad på riktigt. Ja. Den nya funkar. Och nu kan jag slänga den gamla. Så kör vi lite kortare inspel. Så börjar jag med att köra även dina kastputtars härifrån. Så du har, vad är det, 7 diskar? 7 ja. Ja, och du kan bara köra backhand, forehand. Kör det som liksom är rätt för den disken du har valt. Då kör vi 3 stationer först.
7 hours driving on the highway. Far away, far away, far away. Every moment I was spending on regrets was such a waste, such a waste, such a waste. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. I'm going all the way up. I'm going all the way up. I'm letting go in my heart of everything that holds me down. No, no. And it's feeling like I'm in the love. I can feel the love. Oh, En ballong då. it's all around me. Oh, I need to know how I can make it. Not afraid to fall and perish. Ja, bra. Då ska vi låta hjulet nu bestämma vilken disk du ska använda och vilket kasttyp du ska använda. Okej. En backhand. Oj, inte riktigt så långt. Nej. Du skulle ju kunna snurra den. Mm. Får den? Får den. Åh jäklar! Det blir roller. In. Ja. Får den. Får den. Får den. Nu gör vi det här nu. Vet jag att han klarar lite forehand men inte så här långa. Nej! Alltså den håller rätt okej ändå. Ja, Alltså det handlar ju mer om ditt sikte med tanke på hur den flyger. absolut. Roller med popcorn. Forehandroller är okej. Ja, ja. Nej, för långt ut. Roller. Så tänkte jag med popcornen. Oj, vad feg. Ja. Titta. Next. Backhand, forehand. Forehand. Backhand, forehand. Forehand. Det är lite lurigt det där. 30-40 meter eller vad det är. Man vet exakt var ska jag lägga dem.
Jarrå. En i kö i alla fall. When you're feeling low and thinking, where am I gonna go from here? And you look around, you're sinking. Just look for me, I'll be right there. Ooh, for you. Ooh, you can count on me when times get hard. You don't have to be afraid, I'll be right there. Ready to lift today, no need to worry. I'll always pick you up, we're in no hurry. I got you, buttercup. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. You can count on me. I'll be right there. I'll pick you up. Då har vi gjort någonting som är ja, men typ veckans höjdpunkt egentligen. Så att väldigt ofta på fredagar varannan vecka när vi har alla barnen så brukar vi ha provsmakningar. Vi brukar köpa nya chips, nytt godis och liksom så här massa olika grejer då. Det mesta är nyheter eller sånt som vi aldrig har provat. Och någon gång i månaden ish så kommer det en smakbox. Och en utav lådorna är torrvaror, godis och sånt. En med frysvaror och en med kylvaror som är lite olika. Men vi brukar fokusera mest på den här lådan för att det är ofta, den här veckan var det ProPud, nya godisarna. Det här är mina favoritbilar för övrigt. De är så sjukt goda. Så att nu kan jag ha gjort bort mig och sagt för mycket. Men alltså, har ni inte provat dem, spring. Gå inte, spring. För de är magiska. Mattias från redigeringen här. Jag vill bara säga att jag har köpt 2 sådana här påsar till Elina. För nu slutar hon jobbet om ett dygn och går in på sin lediga vecka. Problemet är bara att de är så pass goda så att en påse är slut och den här påsen är öppnad. Så med det här vill jag bara skicka med att jag hade en god tanke med det, att hon skulle få 2 sådana här påsar. Nu blir det inte så, men ja, sånt som händer. Tillbaka till Elina igen. Jag som allergiker har vi fått en ny typ av, inte mjölk. Det här var potatis och ärtprotein. Jättespännande. Får ingen aning om vad det här kommer vara. Och ja, lite blandat kommer det finnas i den då. Sen provade vi nya vitamindrycken från Funlight. Påminner jättemycket om typ Vitamin Well och allt vad det nu heter. En med koffein, 2 utan. Ronny och Ragge chips. Mattias beställde från Drakfrukt, så vi har lite japanska chips. Här har Lays, någon sån här japansk, koreansk, jag tror det är koreansk serie med även Pringles liknande chips. Däremot, de här älskar förpackningen. Det är jättetråkigt att det är plast, men just grejen, för att jag tror alla som har försökt att äta ett rör med Pringles någon gång har velat trycka ner armen för att få de sista chipsen. Behövs inte nu. Så kan de bara komma på något annat material än plast på den här, 10 av 10. Den kan man även använda som chipskål för att äta andra chips med sen. Vill jag bara säga. Så att det var denna veckan. Barnen var väl lite så här, men jag gillade det mesta, skulle
skulle jag säga. Ronny och Ragge-chipsen får 10 av 10 faktiskt. Väldigt mycket smak och väldigt roligt att så här många år senare faktiskt kommer Ronny och Ragge-chips. Jättekul. Så att... Har du något tips på vad vi kan testa hela familjen? Kommentera nedan. Var liksom lagom mycket belöning också. Ja. Man fick antingen lyfta konen eller vänta konen. Vill du ha en disk i handen? Ja. Klara. Färdiga. Gå. Chasing you in my sleep, surely I can know. That's the only way that I'll find and see your face. 'Cause I'm thinking about the days when you were mine. You said I won't. And I've been dreaming as the way we're passing time. Wake me up. Färdiga. Gå. Det som kändes lite konstigt var lite plötsligt. Det kändes lite så. Ja. Så kolla om du bara tänker på det. Man ställer en match där du gör verkligen innan du gör den här. Där. Det var så som du brukar göra. Det var typ bra nästan halven. Typ halva skjutningen. Så det var så här. Ja. Exakt liksom så här. Men det var ju så inte glömma att göra den riktiga. Klara. Färdiga. Gå. Super! Bra! Broken down for days. Nu!
2. Gå tillbaka. 4. 1. 3. 5. Tough luck, babe. Struck out when you had about 30 chances. One bad day, now you don't know how to pay for the damage. I don't wanna cry, I miss it. Those days when nothing ever really mattered. So willing to give it all deep into you might just shatter. Now you're scared of time. Nothing good to fall back, it's a waste of time. And I don't know where to go from here. Is it worth the fear? All alone, filling up with tears, and I'm hardly here. I am still burning slow. Do I stick it out now? Is it time to go? Keep winning. How the hell do you make it look so easy? I'm spinning, and I can't seem to get back on my feet. Yeah, I might give up, 'cause I'm from the clock now. It's all up to right. Förra veckan så hintade jag om att jag hade blivit utmanad av Jenny Larsson. Så ifall ni har kollat på hennes video så vet ni vad vi kommer göra nu. Och har ni inte gjort det så kan ni pausa, titta på den och komma tillbaka. Och så får ni se vem som klarade det här bäst. Jag har i alla fall blivit utmanad att gissa diskarna i min bag. Med ögonbindel då såklart. Så att jag har en ögonbindel här. Mattias ska få hjälpa mig och ge mig diskarna jag har. Så får vi se hur det här går. Det blir spännande. Det blir jättespännande. Ska vi starta igång det hela då? Och vi tar ju inte dina putters. Inte mina puttputters, nej. Nej. Det här borde vara min gula soda. Spice. Inner core. Det är kanske den lättaste i vägen. Ja, jag försöker att inte sticka in fingrarna liksom under och så här och känna, för att jag vet att vissa av mina clash molds har ju i kanten liksom. Lite som Discraft också. Ja men så här, hur långt namn det är. Jag försöker att inte vara när det. Så att jag försöker att känna liksom här och plasten här. Men det här är min vita cinnamon. Jag tror du är svårast, så här, alltså vilken typ av disk är svårast att gissa rätt på? Jag har ju 2 salt och så har jag 2 soda och 2 cinnamon. De skiljer sig ju ganska mycket. Jag tror att peppermint och mint kan vara ganska svår. Den här och... Så egentligen ingen speciell disktyp som är svår. Det är de diskarna du har likadana av i bagen som kommer vara svårast att sätta. Och jag har dem ju i olika plaster så det gäller bara att gissa rätt på vilken plast det är. Men det här... Fan, den här är svår på riktigt. För det här kan vara antingen min peach eller min berry. Jag säger peach. Det är skitjobbigt också att inte få någon typ av indikation av om man har sagt rätt eller inte. Jag kanske sitter och hjular. Det här är berry. Om den andra var peach vill säga.
Annars är det tvärtom. Men det här är Softy Mint. Den är jättebucklig. Den är lite speciell så. Ja. Oj. Röd soda. Annie. Den är fusk. Den har ju sånt uppe på sig. Lite räfflad. Ja. Åh nej. Har jag fel på mina mids? Jag har fel på mina mids. Det här kan vara min peach. Vilket betyder att då har du gett mig en readiness som jag har gissat på inte var readiness. För den här är trubbigare i kanten men den är väldigt liten. Vilket peach också är, vilket jag gissade på den första midden du gav mig. Men readiness är så mycket plattare och den här är inte riktigt platt. Nej, det här måste vara peach. Åh, vad fuckat det här var! Alltså jag vill säga peppermint men den känns inte riktigt som peppermint. Det här känns... vi säger steady mint då. Nej, peppermint säger jag. Ja, det känns inte som peppermint. Skulle det vara lättare att göra sånt här tror du, utomhus när man har liksom allting runt omkring? Att man kan lägga det i gräset, ta upp den, se hur fukt och sånt Kanske, påverkar men du greppet. ställde ju en fråga för att fucka med mitt huvud och du fuckar rätt bra med det huvudet ska du veta. Nej, det här är vita salt. Vad är det här? Nej, det här är en readiness! Åh, vilken är det? Det är den vita. Det här är min vita readiness. Det känner jag på insidan här. Men hur mycket mids har jag? Ja, du har en del. Det här är popcorn. Readiness, peach, readiness och berry. Jag har 4 mids. Nej! Jag gissar fel. Nej, det gjorde jag inte. Det här är min andra salt. Tonsalten. Wave. Ganska lätt också. Ja. När man inte har så mycket i vägen av MUP. Nu trycker jag ner näsan. Vilket annat. Nej, det här är tonsalten. Ja, det är det. Fan också, jag har inte kommit ihåg Wraithen. Jag har ju en Wraith i bagen också. Jag trodde det här skulle gå bättre än vad det har gjort. Det här är readiness. Den orangea då, uppenbarligen. Men alltså, har du inte gett mig mids flera gånger nu? Nej. Nej, nej. Extra. Vad är det jag inte har gissat på? Alltså jag har för bra grepp i fingrarna nu. Kan man få sånt här grepp när man är ute eller? Cinnamon. Vilken färg? Jag gissar ju på den vita förut. Ja, men det kan du ju ändra. Det är ju viktigt att de som tittar vet vilken färg du gissar på. Nej, det här är den bruna. Eller vad den nu är. Sista disken. Va? Va?
Den räknas inte, den var från hyllan. Jag bara, Så den är rätt. jag har gjort alla mina fairways. Jag har gjort alla mina drivers. Det där var en fairway driver. Och så bara nej. Nej, men det var bra. Okej. Men innan du tar det, Ja. känsla lite så här. Hur tror du det har gått? Ja, men, alltså för det första kändes det som att det gav mig 7 stycken mids. Mm. Vilket inte stämmer för att jag har inte så många mids. Så att känslan där är att något är fel. Jag hoppas inte det. För att jag tror ju att de 2 readiness kom på slutet. Men jag vet inte. Det känns som du har gett mig alldeles för många mids. Mm. Men ungefär hur många fel? 5 fel. Mm. Men då kan du ta det. Den hade du fel på. Okej. Det här var ju en av dem, för ett tag sedan. Och då exakt vad det var du gissade på. Jo, just det. Jo, du gissade på tonsalten. När du hörde den. Mm. Så en salt hade du ju rätt på, men det var fel salt. Okej. Den gissade du att det var salt. Den vita salten. Mm. Och för att försvara dig lite med den, Mm. så är ju den här ny i bagen. Du har ju Ja. egentligen inte spelat en riktig runda med den ens. Nej. In my defense. De är väldigt lika. Mm. Och de här känner man inte. Vill jag bara säga. Nej. Jag försökte Nej. sen på slutet när jag kom på att jag hade rapen. Så försökte jag så här, fan är det den eller? Nej. Men jag skulle säga att plasten är ganska lik Ja, det också. är den. Den Alltså, här är lite mer gummi när man ser den. Ja, Men i handen känns de extremt lika. och sen den första du hade fel på. Den tror du var peach. Ja. Jag sa ju det, peach och berry är jättesvår. För att de har väldigt lik undersida. Mm. Och plasterna är väldigt lika på de här också. Ja, Men ja. Den hade jag fel på. ja. Det var ju den trodde du var den. Ja, men det kan jag förstå. Kolla. Mm. De är väldigt lika på undersidan. Jag tror det var det jag försökte känna efter. Skulle börja känna på trycket mer, vet du. Och sen den jag försökte lura dig med. Ja. Och Saint har inte legat i din bag någonsin kanske till och med. Nej. Nej. Jag har testat den flera tillfällen för att se om det är något som ska i vägen. Men, men sjukt svårt på de här. Det är ju många plasterna som är likadana. Så vad ger du själv för betyg? Ja, men helt okej. Vi får väl se procentuellt vad det blir för betyg. Och den procenten kommer. Sen tänker jag lite att man skulle göra samma sak fast en bra bit in i säsongen. Och se hur det känns då när man har liksom lite mer aktivt använt diskarna. För mycket av de här diskarna är ju inte ens kastade nu. För att när vi kastar i hall och sånt så är det inte alltid de här diskarna som går. Nej, då brukar jag ju ta den här högen. Ja. Typ, med sodas bara. Var det kul att göra en liten utmaning? Va? Det var jättekul. Så tack för utmaningen, Jenny. Och jag skickar en utmaning till Hot Round. Viktor och Hugo. Varsågoda och försök att göra samma sak. Bra jobbat! Tack! Och med det så är denna veckan över. Jag är jättetacksam till alla er som tittar på videorna som kommer ut. Det betyder super mycket. Och i någon video framöver så ska jag berätta varför det betyder så mycket att ni tittar, gillar, kommenterar. För att ni ska få en större förståelse också till varför alla tjatar om att gör det här. Men det betyder supermycket. Jag är jättetacksam till er allihopa. Jag hoppas ni har gillat denna veckan. Och nästa vecka är ledig vecka. Så får vi se vad vi hittar på. Jag vet att helgen kommer bli helt bananas. Så vi får se hur mycket vi får med oss av den. Men tills dess. Ut och kasta. Ha kul. Och ha det bäst.